Hej spelare och ledare i världens bästa klubb Alok Basket. Jag heter Ludde Håkansson. Nu har ditt lag chansen att hänga med mig och resten av landslaget under en hel dag. En dag som dessutom avslutas med en kvalmatch. Det enda ditt lag behöver göra är att registrera det här. Hoppas vi ses.